Karin Renström, varsågod. Tack för det och tack för en avgörande fråga. Och det är en fråga som diskuteras både nationellt och naturligtvis inom ramen för det samarbete som finns på försvarsområdet. Var går gränsen? Det vi har sagt ifrån svensk sida att det är ju, vi kan mycket väl tänka oss att ha en mängd så att säga, både gemensam utbildning, gemensamma övningar. Men när det kommer till den operativa förmågan så säger vi att där, så länge man inte tillhör någon allians, så måste man ha möjlighet att kunna ha makt eller makt över sina egna operativa resurser. Lite det som norska utrikesministern var inne på också. Nämligen att det, även om man har en gemensam resurs, så måste man kunna dela den. Förhoppningsvis kommer vi inte till den situationen. Men det går att beskriva, det går också att i avtal, om det handlar om pooling and sharing, så kan man i förväg klara ut det. Det tror jag är viktigt att göra. För ta taktiska flygtransporter som ett exempel. Det är ju ett samarbete som måste hålla även när vi kanske är i ett annat säkerhetspolitiskt läge.